En, två, tre, sju! Låt det vara! Det blir aldrig bättre än så. Det lever! Bort benen. Den fiskar inte idag. Nej, jag gick baksidan. Jag var tvungen att filma det här för att jag skrattade ihjäl mig. Jag måste ha det på film. Jag har varken till eller för mest. Oj, oj, oj! Den är bra. Nej, Emil, det blev bästa. Åh, mongos! Skrämmer honom när de framför idag. Hon bara står. Nej. Jag vill inte Nej, jag har varit bra. Nej, jag har varit bra. Nej, jag har varit bra. Fan, Fred Alvor nu. Jag vill ha det. Han har inte suttit testa luften, han menar. Bra, Börje, du sappar in. Ja, det är så, Börje. Möllerberg. Bra, Börje, du går in i tarnen. Mitt emellan dem. Du går in i tarnen, det är lika. Jag tar den på dig. Jag är högerfotare. Felix Kelly. Nej. Vi får ju ta